hari ini tanggal wadah datum itu Treto. Sekarang ini tanggal 13 Juni. Hari ini Gustaf mau merayakan kelulusannya dia. Jadi Gustaf lulus SMP ya, mau masuk SMA, ya kan? Nah, hari ini Bapak Ke mau ngerayain kelulusan SMP-nya dia. Jadi sekarang Poika OTW ke rumah Bapak Ke, bapaknya bocah. Jadi nanti sana ada Po Ani juga, ada Po Via juga datang. Nanti kita tanya siapa aja yang datang ya. Dan biasanya tuh kalau di Swedia kelulusan itu kita ngasih kado. Jadinya Poika udah nyiapin kado juga buat Gustaf, buat Kol juga, Kol lulus juga. Kol sekarang kelas 5 kalau nggak salah deh. Apa kelas 6 ya? Lupa Poika. Kok merah sih? Itu deh. Bangsa Benih lagi nyetir. Dia udah belang cuy, ini putih, ini coklat, putih, coklat, putih, coklat, mukanya coklat. Ya udah ya, nanti kita lanjut aja di rumahnya Kak Andres. Oke, jangan lupa di like, di subscribe, di share ke medsos kalian, terus nyalakan loncengnya. Oke, wih, cepak-cepak. Ya, kita udah nyampe di Val Shopping, cuma Kapia nitip beberapa belanjaan, jadi kita harus belanja dulu ya. Sekarang Poika Bangsa Benih mau belanja di Ika Maxi. Ya, kita udah nyampe rumah Kapia. Yuk ikut. Ini barang-barang yang dia pesen. Pipis. Hey, waalaikumsalam. Salam. Ini tak kata Linus, banyak lebih banyak kurang. Maksudnya kawan dulu. Hey, hey. Kumain. Udah lagi sini. Jadi bisa kamu bantuin. Dulu ya. Ya, kencing. Untuk kisah push. Har du gjort marängen själv? Ja. Wow. Självklart. Vad duktig du är, Fia. Jag är imponerad av dig. Då blandar lite socker... vad heter den? Sockerkaka under marängen väl? Jag lägger marängen. Nej, men vad fint. Vad fint. Och du har gjort jättemånga maränger där borta också. Det blir marängparty idag. Wow.
Ja, kolla. Hej, hej! Oj. Men den kanske vi ska ställa i... Men vill ni ha lite tårta? Du, vi har så mycket tårta hemma. Det är lugnt. Spara den. En orkidé. En orkidé. Ja. Ja, vi har ju skrivit några rader till dig, Gustav. Det får vi lyssna då. Ja. Jo, vi har skrivit några rader till Gustav här på hans stora dag. Och först så tänkte vi så här, orden kom ju till mig naturligtvis. Jag är ju bara ett medium här. Men alla stora dikter är ju skrivna på hexameter. Men jag gick igenom byrålådan hemma och hittade ingenting sånt. Så det blev en kvarts meter istället. 25 centimeter här. Hur lång är en hexameter? Ja, bra fråga. Jag hittade ingen i alla fall hemma, så det blev som det blev. Äntligen är skolan slut. Hoppas att du inte bränt allt ditt krut. Nu ska du bygga kroppen. Eller hur? Inte gömd i garaget och leka med moppen. Så tiden är inne. Njut. På Swish kommer hjälp till en glasstrut. Bra. Tack så mycket. Grattis! Karl, du är stora killen nu. Gaming King är du ju. Och när man ska ut och sporta eller i soffan bara softa. Denna mjuka present är inte en kofta. Den är din, inte till salu. Ett litet dödrum där på slutet. Då. Är det din storlek, tror du? Okej. Det var inte meningen att avslöja t-shirten. Jag menar att han skulle ta bärkassen och klippa hål för armarna. Va? Ja. Jag fick ju som din hoodie fast i vit så här. Mm. Det är fräsch. Hoodie, har du också hoodie? Ja, det är exakt samma fast en hoodie. Ah. Och så texten är ju... Likadan. Nej, men de är snygga. Mm. Du behöver inte att vika den. Jag kan inte. Du kan knulla upp den och lägga den i påsen. Så. Ja. Gubben lilla. Absolut. Oj. Om jag får ställa en motfråga. Ja. Nej. Mamma gjorde fram klockan 10. Nej, men jag ska säga, jag har inte gjort någonting sen vi gjorde det där jätterycket. Och hon är väldigt hungrig nu. Vi körde ju fredag, Mamma inte äter. söndag och så arbetade vi Mums. ungefär cirka 10 timmar per dag. Och så, Vad ska du ta då? han var ju där, jag tror han var där 13 timmar och någonting sådär varje dag. Vi hade ju en Gustav, calltur. Åh nej. och han hjälpte mig då och vi hyrde ställning. Så vi har ju i princip, om man bortser från lite vid dörrar så måste målas mer. Mitt högra öga. Dörren har vi inte målat Varför då? alls, själva dörren, men runt dörren. Nämen! Du lag bara den i! Det är skönt leka med vatten och det är så här varmt. Master Grill, chef. Yep. Hamburger. Enak banget. Gimana?
Enak banget. Enak banget. Många som hälsar på dig efter de tittar eran video. Så ska du hälsa tillbaka? Ja. Salam balik. I hope everyone has a good day. And today is my last day in school. Yeah. And you starting to the what is it called? High school. high school. Yeah. High school next. High school. Party. Call. You starting 6 or 5 in the school? Ja, eller hur säger man i engelska? Börjar han 5:e? Ja. 5th class. Ja, men man säger inte för engelska, man säger något annat. You 5th class. Nej, men... Elementary school. Ja. 5th elementary school. Ya begitu dah kelas 5 SD. Yummy. Kita lihat di sana ya. Ini ada salad-saladan, ada roti. Itu ada lalapan. Ya kan? Di situ ada Bangsa Benih. Ada Bang Roger. Ada Po Ani. Po Ani disuruh nge-vlog katanya. Oh no. Coba udah. Pani nge-vlog. Yuk. Po Via disuruh nge-vlog katanya. Mau lihat apa? Nge-vlog, ya kan? Kebon, kan lu punya kebon juga. Ampun, nge-vlog kebon. Mm-mm. Ada Biar Om rajin Linus. gitu di kebun. Ted, ada Ted. Ada Ted. Ted, Nanti kalau jadi Ted, Ted, Ted. Ted, Ted, Ted. Ted, Ted, Ted. Ted, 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 Ted. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered near and waited patiently about, and waited patiently about till Mary did appear. Why does the lamb of Ani Mary lagi nyoba ngebakar. Mary so? Why does the lamb of Mary so? Ayo, Anja också. Försöka. Why Mary Jag tror det är jättebra personklass där för att det går inte. you know why Mary loves the lamb, you know the teacher did reply. Treningnya ngebakar. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. Elah itu hidung. Monkey. Nah, itu bang. Gorilla. Ja, vi ska leva, ja, vi ska leva, ja, vi ska leva i 100 år. Oh. Ja,
Acara udah selesai. Sekarang mau ke rumah Kavia. Kita mau ngerujak. Makan pedes. Abang Nona. Iya. Apa? Kius, vänta varför hade du ben? Kius, Itu Safram. Melinus. Oke. Nyampe rumah Kavia. Kita ngerujak cuy. Ada semangka sama cherry juga. Mantul. Pedas apanya sih, Ti? Orang nggak pedas. Pedas. Kata Po Ani pedas. Tidak. Po Ani katanya nggak mau ngevlog cuy, jadi jangan dipaksakan ya. Dia nggak mau ngevlog. Yeay. Kita makan pizza. Med extra pommes frites. Det finns ingen pommes frites. Kanske man lägger till i. För sen hade jag kebabtallrik. Men... Nej men ingen pommes frites. Var det... Mama. Karl, de glömmer pommes frites. Det är bara kebabpizza. Kebab pizza. Kebab pizza. Flygande Jakob. Ja. Och den här. Vad är det för något? Räkor? Eller? Så här är det. Kolla här. Kebabpizza en, Brolinpizza en och Flygande Jakob en. Jag vet inte vad Brolinpizza är. Den måste vara oxfilé med Rätt ja. Bra. bana och... Ini Det är din sallad älskling. saladnya Poika. Poika makan salad udang. Vad heter tallrik på indonesiska? Piring. Är det kebabpiring? Piring kebab. Nih bangsa Beni makan bangsa Beni makan piring kebab. Tita, kal. Jee, di pohonnya diikat. Ya, Komar. Mau jalan-jalan sama Ted. Ted, Fanta. Där är du. Var är du? Bunganya cantik. Jättefin blomma Ted här. Wow. Ini taman dekat rumahnya Kavia. Tuh. Tadi situ tuh. Tuh tamannya. Bunganya cakep. Ya. En groda. Vänta, jag ska bara filma blommorna. Ada bunga kuning cakep banget. Ya, Komar. Vill du inte prova det här? Jo. Okej, man måste vara liten. Okej, vuxen får kan inte. Oj, försiktigt.
Jag kan utan att ta lite fötter. Okej. Så. Ska du visa mig något annat? Den här är ju sandlåda. Det här är sandlåda. Vad brukar man göra i sandlåda då? Bygga en slott? Eller gräva upp en skatt. Lite ältat en skatt? Ja. Nej. Tror jag inte finns. Nej, det blir så jättesmutsigt ju. Ja, just det. Du måste dussa sen. Nej, det är låst. Nej. Jo. Aha, titta. Stenruangan. Jag kommer inte vi kommer ut. Wow, man kan sitta också här. Ska vi sitta? Ja, vi kan prova sitta. Jag sitter här. Åh, vad varm här. Den är för hård. Den är så hård. Hård. För mjuk. Den är hård. Den här. Det var ingen kudde alls. Den är. Jaså? Och en stor lampa där borta, ja. Man kan inte tända någonstans. Nej. Så, vi fortsätter. Man måste ha sladdarna för att tända. Åh, försiktigt. Ya Bang Aneh, vlog Poika gitu aja dulu. Sambung besok. Rencananya besok kita mau shopping bareng sama Po Ani, sama Po Via, sama Ana. Jadi kita mau shopping bareng besok ya. Jangan lupa di like. Jangan lupa di like, di subscribe, di share ke mas kalian, terus nyalakan loncengnya di situ, oke? Cepok-cepok. Va? Om vi kommer... Vi kommer till Skövde i alla fall. Och där är det också när vi kommer. Nah. The next day. Halo Abang None, ketemu lagi sama Po Ika. Sekarang Po Ika, Gustav, Cole sama Bang Sebet nih mau shopping-shopping. Ada Po Ani juga, ada Po Via juga di Hofde Esplanade. Ntar ketemu Po Ani di dalam sama Po Via ya. Oke, cepok-cepok. Via ju i där borta. Ya, Ted sama Po Ani datang juga. Och gasen eftersom min bil är så snabb. Via sa att hon är i Kassel. Vad är Kassel? Kassler. Aha. Kom där. Ted är så glad för Gustav Karl. Det är roligt. Kapia sudah datang. Dia habis belanja apa itu? Belanja apa Dikau? Dikau belanja apa? Baju. Baju insyaallah. Si Ted lagi main game. Ted, ska du köpa ett par skor? Vilken är bästa? Båda bästa. Inte dem. Okej. Och Carl, vad har du köpt för någonting? Fotboll? Igen? Så hur många fotboll du har nu hemma? 10? Jag vet inte. Gustav, vad köpte du för någonting? Tabletter medicin. Mereka dua alergi sama apa tuh? Pollen. Jadi beli obat ya. Flowers, serbuk bunga. Cole nggak bisa napas, matanya merah, sama abangnya juga. Linus då, vad köpte du för någonting? Inget. Inget. Jag har köpt inget. Men jag kanske ska köpa något. Man vet aldrig. Gustav är hungrig. Han har inte ätit frukost. Och han behöver 3 stycken Ben & Jerrys. Och Ben & Jerrys. Karl också. Okej. Ja, Ted. Jag har 1000 skor hemma. Jaså? Min mamma, pappa också. Okej. Det står okej. Oh.
Sekarang kita mau makan, Abang None. Åh nej. Nu ska Wani, jag med. makan di mana? I don't know. Vi ska äta mat. Ja. Hej då! Vi ses om en vecka. Var det... Nej men Linus sitter här. Han är länge om han tror att jag ringer honom och ställer lite. Vad ska ni då? Stadion. Stadion. Lilla mannen inte köpte någonting. Vi får gå till stadion. Där är han. Vi kan gå till stadion då. Ja. Ska inte ni bara? Ska ni bara? Ska ni? Han ska åka till Jula. Men jag ska prata med pappa idag. Ja, prata med pappa och ni bestämmer. Hej då, Dad! Hej då! Hej då. Hej då! Hej då! Din medicin med mamma. Hej då! Nej.